Kan man tänka sig ett bättre ställe för ett popcornstånd? Här kan bli ett pommes frites-kokeri. Vi? Kartoffelkücherei. Ja. Här är väl en väldigt naturlig kurva. Idealisch. Ciao baby. Säg, är moster bra på att sälja hamburgare? Här kan fjärrvärmeverket ligga. Flugterminal. Ja, flygterminal, stor och fin. Gross und fein. Dieses Schloss müssen wir kaufen. Bingohallen. Vad säger han? Vi måste köpa det här slottet. Det ska bli bingohall. Bingohalle heter det. Och slottets 3 miljoner äppelträd, de kan vi göra snatterpinnar av. Bra kiosk. Guter kiosk! Ich habe eine großartige Idee. Kalla den änglamarken eller himlajorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor och blåsippor och lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Låt barnen dansa som änglar kring lönn och alm. Leka titt ut mellan blommande grenar. Låt fåglar leva och sjunga för oss sin psalm. Låt fiskar simma kring bryggor och stenar. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt rådjuren löpa. Låt sista älven som brusar i vår natur brusa alltjämt mellan fjällar och gran och fur. Kalla den änglamarken eller himlajorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor och blåsippor och lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Und
Und nun, Herr Dr. Reichstagsman. Ja, och nu, herr riksdagsman, om ni finner projektet Deutschland, sektion Änglamark, så pass intressant och bra att ni skulle vilja propagera för det i riksdagen. Dann können Sie eine Luxusreise machen. Ja, då skulle ni kunna göra en lyxresa. Unsere Deutschlandanlagen auf Mallorca, den Bahamas und in Travemünde Ja. zu inspizieren. För att titta på våra Deutschlandanläggningar på Bahamas, på Mallorca och i Travemünde. Alles on our account. Ja, allt på vår bekostnad. Selbstverständlich. Ja, of course. Är det en idealisk plats för en terminal av något slag? Ja. Kommt schon. Also, Doktor, ich wünsche eine gute Reise. Viel Betongfundamentet till den båtterminal som kommer att ligga på den plats där nuvarande badstranden ligger. Ja, hela Liljeängen kommer att cementeras så att det blir ordentliga vägar fram till den flygterminal som alltså kommer att ligga där. Ja, kort sagt, Änglamark kommer att bli med omnejd ett enda gigantiskt rekreationscenter för hela Mellaneuropa. Ja. Som ordförande i kommunfullmäktige ska jag först be att få tacka artdirektor Sten Wall i public relation-firman Swedish Public Relation för hans utmärkta framställning av projekt Deutschland. Lämna dessa, tacka så hjärtligt. Ja, och kommunens vägnar vill jag också be direktör Wall hälsa direktör Volkswagen i Deutschland-projektet och tacka för dennes stora generositet för att göra forntidsbygd till framtidsbygd. Tack. Jo, jag Ska vi undrar... komma överens om att den som begär ordet också berättar vem han är, så får vi lite ordning och reda. Det är skomagaren. Wilén heter han. Det är han som har huset nere vid Korsvägen. Och hans far kallades för den förälskade skomagaren. Han är skomagaren. Det är han. Ja, det var farfar också. Ja, vad var det nu skomakare Wilén ville fråga om då? Jo, jag undrar, det där mellaneuropeerna sliter de mycket skor? Jag, Tore Gustafsson, ägare till Gustafssons livs, Gustafssons kioskkedja, Gustafssons kyl och frys, med mera. Jag försäkrar dig, Wilén, och då vill jag ansluta mig till vad kommunfullmäktiges ordförande har sagt här om att forntidsbygd är framtidsbygd. Att i detta ligger massor med pengar. Pengar och massor med nya arbetstillfällen. Ja, i detta finns mycket pengar att hämta för hela bygden. Härom vill jag verkligen helhjärtat hålla med näringslivets representant, direktör Tore Gustafsson. Det är ju Kerstin Gustafsson, det är ju hans fru. Ja, är det någon som har fler frågor att ställa? Ja, mitt namn är Alfred Persson. Jag undrar, jag har ju många suggor och smågrisar och sånt. Kan det bli en avsättning för sånt? Om man tänker sig att det kommer många folk att flytta hit så man kan sälja smågrisarna. Och det kan ha det som, barnen kan ha det som sommaren och få upp dem och sen kan man köpa in dem och slakta dem kanske. Eller blir det någonting så kanske kommer till gå. Ja, det är en mycket bra fråga. Det är en mycket bra fråga som vi planerare har en oerhörd nytta av att få redan på detta tidiga stadium. Det är en typ av frågor som liksom underlättar hela det arbete som vi har. Som ju vi är till för, om jag säger så. Och det är en typ av frågor som jag uppskattar oerhört om ni kan ställa dem här och nu. Jo, brevbäringen, hur går det med det? Ska det gå efter de vanliga turerna och bestämmelserna? Ordförande,
Det skulle vara mycket intressant att höra om ni kan ordna det så att vi får behålla vår järnväg och vår post. Det är väl ändå inte meningen att Sveriges rikaste och tätast befolkade provins ska leva under norrländska förhållanden. Det är en utmärkt fråga som ju slutligen riksdagen får ta ställning till. No more questions? Okej. Ja, nu har vi skrivit ihop en liten petition som vi skulle skicka till regeringen. Den låter så här till Kunglig Majt. Undertecknade invånare i Änglamarks kommun anhåller vördsamt att projekt Deutschland måtte komma till stånd. Ju fler namnunderskrifter vi kan få på detta, dess bättre. Det är nämligen bra med en liten push från gräsrotsnivå. Är det verkligen bra för Änglamark det här i långa loppet? Ska man verkligen skriva på det här? Förlåt, hur var namnet? Hans Nilsson. Det är bara min springpojk. Han är omyndig, han har ingen som helst talan. Han ska gå till järnvägsstationen och hämta fraktgods och det ska han göra nu. Ja, som sagt, då är det ganska viktigt kanske att vi skriver på den här petitionen så fort som möjligt. Dessutom har vi här små Deutschland-vimplar som alla kommer att få. De som skriver på, va? Det vore fint om ni kunde göra det nu, va? Hur ska det egentligen bli här? Was sagen Sie mal, liebe Freund? Ja, also ihr fragt, was wir jetzt machen sollen. Aha. Eine Publikrelationsgruppe muss die Änglamarkische Strömung untersuchen und einen neuen Werbefeldzug vorbereiten. Ja, alltså ett public relation team måste göra en tryout på Änglamarkstrenden för att visualisera en ny drive. Aha. Ja. Nu har du sett, har de här turisterna redan börjat komma. Och de slår upp tälten mitt på gatan. Det är ju för jävligt. Det är för jävligt. Kom nu med det. Anna Lindberg! Anna! Anna Lindberg! Det öppnar mig! Man ropar! Hej! Vad vill du? God dag, det är... Lianer. Jag har nämligen börjat odla lianer. Jag tror det är en framtidssak. Vad säger du? Ska du köpa lian? Nej, jag skulle vilja ha hjälp med sak. Det gäller Deutschland. Aha. De ska börja exploatera hela landsbygden här och det har varit ett stort möte här i bygden. Jaså? Och de har ska skriva på en lista på det här och det ska gå runt till regeringen och... Alltså, vi får ju i alla fall se till att vi stoppar det där på något Det är sätt. stora flygplatser, vet du. Ja, nej, men det... här är min bror Everard. Han har alltid jättebra idéer. Hej. Nej. Jo, du Everard, nu måste du se till här och hjälpa oss att stoppa den här listan till regeringen. Nej, men en låda. Ja. Så pratar Severin. Ja. Gul. Och säcken är precis lika. Jag förstår. Och så har du säcken. Ja. Och lika stor. Ja. Så stoppar han fel då. Vad bra. Du har alltid så jättebra idéer. Kom. Vi kan väl gå och sätta oss här ett slag. Ja, det kan vi göra. Ja, min bror Severin kommer nämligen hem från stan om ett tag. Anna heter jag. Hans heter jag. Hej Hans. Hej.
Oj. Hej du lilla. Nej, det blev inget. Hej Severin, har du sålt något idag? Nej. Va? Jo, visst har jag sålt. Jag har sålt 8 stycken. 8 lådor, det är inte dumt va? Och sen så har jag faktiskt fått beställning från Rosenrabatt. Har vi några H55 kvar då? Nej, jo men du, vi har Lady Curzon. Jaså? Ja. Men du Severin, du förstår att du måste hjälpa oss med en sak. För att det är nämligen så här att de har börjat på att skriva en lista va? Ja. Om Deutschland och Men så. du! Sulfonvätet tetrakloriden har kommit. Nu ska ni få se på grejer. Kom med, kom. Du, väska. Tack. Han är fantastisk med sina uppfinningar Severin. Titta här. Den magnetiska gylfen. Va? Det är han. Vad är det för något? Shh, kom ska du få se. Jäsgräs. Som champagne! Smaka! Va? Det ska heta Änglamarksnektar ska det heta. Änglamarksnektar! Precis som Gula änkan. Ja, fast bättre. Gjort på äpplen. Men du, nu måste du hjälpa oss med en sak. Vadå? Jo, vi måste fixa med en lista. Vadå? Låda. Gul. Och säcken är precis lika. Klart för avgång. Låt gå ankaret. Oh, Geronimo! Ja, goddag, det var ju Severin Lindberg här, ju representant för handelsträdgården A. Lindberg. Vi levererar fullständiga såna balkongträdgårdar till mycket humana priser. Alltså, sales promotion, det biter inte på mig alltså. Sötslickade där. Vad ska man förresten med balkonglådor till när man bor på hotell? Oh ja, det är tråkigt att bo på hotell. Tro mig, jag som är resande vet väl hur det är att bo på hotell, herregud. Men blommor är de bästa färdkamraterna. Därför har vi dessa fullständigt portabla balkonglådor, om jag får säga så. Titta. Ja, kul alltså. Men jag har inte tid, jag har bråttom va? Ja men titta här. Här kan man lägga handen och vila här i hängmattan manne. Jo, det är trevligt. Sen kan man bada här i bassängen, tvätta fingertopparna. Tutt. Och så bollen. Ja, det är säkert roligt, men jag måste posta det här brevet innan de tömmer lådan va? Jo. Förstår ni det? Nej men titta här, rädisor, ni är väl intresserade utav rädisor? Titta här. Mums filibabba, det är lite rädisor. Bitigt men, jag vill definitivt not ha någon blomsterlåda va? Nej, nu vet jag ser i dina ögon. Du är ingen balkonglådeman. Du har rätt. Du är ingen balkonglådeman. Du är en lianeman. Vi har också börjat odla lianer, nämligen Lindbergs lianer. Större och bättre än någonsin. Titta, A. Lindbergs lian. En fantastisk slag.
nu är det att broschyrer ger ju inte rättvisa åt de Jo, här den är bra. Den är lianerna. så bra så. Ni skulle se lianen i verkligheten. Alltså, en broschyr är ju inte som livet. Alltså, Vi kan ju skicka en liten ficklian. Lianer, Ja, men vänta, lianer. Jag förstår att jag inte tänkte på det. Ni är ingen lianman. Nej. Kära vän, du är ingen lianman. Du är en fröman. Nej, men alltså Jag jag måste gå Ni kan för väl att... titta på vår frökatalog. Titta här. A. Lindbergs fröer. Har ni sett sådana fröer någon gång? Va? Ja, nej. Titta här. Titta, Ja, det var jag har enorma. Titta. alltså. Jag vet inte. Titta här Daniel. Det ser ut som en liten fisk. Tjusiga saker. Jag måste nu gå för att posta det här brevet och det är bråttom. Ja, men vänta. Titta här. Här har vi en ringblomma. Ser ut som en liten korv. Jag måste gå. Förlåt, nu går jag. Vänta. Ja, nu kan ni gå. Hej. Jag kommer upp och pratar gödsel någon dag när vi får tid över. Hallå! Ja, ursäkta mig, ni skulle inte vilja ta med det här brevet också. Ja, det är lite bråttom, det ska till Stockholm. Nej, lägg det på lådan. Vi har våra turer och bestämmelser. Ja, men ni kan väl lägga det direkt i säcken? Nej. Vi har våra turer och bestämmelser. Lägg det på lådan. Ja, all right då. Jag får väl göra det. Okej, jag har det direkt i säcken då. Bara för att du är så tjusig. Hej, Victor. Nu ska du få se. Nej, titta. Du får se. Till Kunglig Majestät undertecknade invånare i Änglamarks kommun anhåller vördsamt att projekt Deutschland INTE inte måtte komma till stånd. Nej. Hej då. Det här kommer att gå hem. Det kan jag våga 50-50 på. Du kan ta med det här brevet. Det är bråttom. Det ska till Stockholm. Vad tog du min mössa för? Det var ju bara på skoj. Ja, jag frös. Men du, ta med det här, va? Lägg det i lådan. Vi har våra turer och bestämmelser. Ja, men du kan väl ta med det här. Du som är så tjusig, va? Ich verstehe nichts. Was bedeutet das? Ja, es muss ein Fehl geblieben, wirklich. Ein Fehl, ja, Fehler. Tut gar nichts. Nein? Die Regierung ist auf unserer Seite, nicht? Ja, regeringen bryr sig väl inte om folkmeningen. Zur Arbeit. Was mit Rosenegger? Jo, då, där kan vi börja med samma. Det har vi köpt. Ja, alltså, det är gekauft. Kan vi anfangen när vi vill. Gut, morgen 700 Uhr.
där känner jag bättre. Ja, det är bättre att sitta så. Han då? Han kommer att tjäna. Han kommer att tjäna miljoner. Gustafsson. Jawohl, Herr Volkswagen. Ja, natürlich. Hemma zu Hause hos mig. Mit dersamma. Nun mit dersamma. Danke, danke. Kaufen. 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 Zu jedem Preis. Jag tror att det blir kolossalt svårt att få folk att sälja sin mark här nere. De vill inte. Nej, det kan bli väldigt svårt att få köpa. Till och med för kommunen. Ja, men det åtar jag mig. Att få folk att sälja sina tomter, det kräver salesmanship. Klarar du Elis Andersson så ska jag min själ bjuda dig på gång. Ja, jag lägger jag på en drive alltså så kommer han ju att gå på någon av mina specials. Believe you me. Kaufen, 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 sa han. Som jeden Preis. Kaufen, vem är det? Det betyder köpa. Han ska köpa varenda tomt mellan Rosenängen och havet. Oj då. Men herregud, vad ska vi hitta på då? Ebra, vad tror du? Nej. Severin. Ja. Eventuellt. Lik. Ja. Med en hatt. Ja. Eller liksom kjolar. Ja, det är bra. Ja, det var ingen dum idé. Man får allt ifrån. Ebra har alltid varit så fin med sina idéer. Severin! Vad gör du där nere? Jo, jag håller på att prova min nya jordkikare. Du, jag är den första människan i världshistorien som har sett dagmaskarna ha intimt. Det var fantastiskt. Ja, du är fantastisk på kvinna. Du skulle se när de kröper mot varandra. Men du, Ebrard har fått en sån fantastisk idé. Kom så. Eberhard. Du, de hade ett ormbo liksom. De låg, du vet. Du, jag är han uppe i trädet. Stanna. Hej Alva! Tjena Severin! Hur är det med äpplena i år? Det är schysst, det är jätteschysst! Ja, jag tycker det verkar inte vara så många på det här trädet i alla fall. Ja, men spana in Transformans Blans där borta. Där är situationen mer acceptabel. Ja. Var är Janet? Hon är på Mallorca. Jaså? Ja, jätteschysst. Varje år. Det är skönt va? Det kallar jag jätteschysst. Tjena! Tjena! Ja, på grund av mitt namn är Wall. Jag representerar Deutschnelande-koncernen. Vi skulle köpa upp lite mark här. Jätteschysst! Ja, vi hade tänkt oss att... Jätteschysst! Tack för det. Tack för det. Ja, vi hade tänkt oss att... Det är schysst, ja. Jo då, det är ett schysst företag. Vi hade nämligen tänkt här att bygga så mycket som ett litet motell. Som motell, vi lägger väg här och vi är intresserade av att köpa. Ja, men jag har inte råd förstås. Det är för dyrt förstås. Jag har inte råd med en sån här kärra förstås. Det går inte. Nej, det gäller alltså inte kärran. Jag tror att det föreligger ett litet, om man så säger, en missförstånd. Jaha då. Ja. Men jag har inte råd förstås. Det är en sån här kärra. Förstår du, min morsa förstår du vill alltid vara med när vi är ute och åker. Nu har jag en stor trakt och annat. Mig, jag tror så att vill hon sitta bak med. Jag kan för fan inte sitta i bagageluckan. Förlåt mig att jag bryter, men det är nog ett litet missförstånd. Vi vill köpa mark. Vi vill köpa äppelträdgårdarna. Jätteschysst, men förstår du, vi har 4 barn förstår du. De kan inte få plats. Visserligen är Evert liten, han kan ligga så. Men alltså förstår du, Janet gillar inte att köra fort. Det här är just där, vavavum, vavavum. Ja, förlåt mig att jag påpekar det igen, men det är nog ett missförstånd om jag säger så. Det är marken, vi är intresserade av att köpa marken här. Ja. Det är ganska bra om jag får säga det själv. Jätteschysst. Men är det att blått går inte så bra mot min hud? Nej, men det gäller inte bilen! Ja, vad du tjatar! Jag kan väl inte ha en sån här bil i vardagsrummet? Jag har ju ingen garage. Nej, men det är inte bilen det gäller, utan det är... Ja, förlåt att jag
tar i lite, men det är marken vi vill köpa. Ja, men jag har ju ingen körkort. Hur fan ska jag kunna köra utan körkort? Nej, det är det som är fel. Och sen har jag lite reumatiskt. Nej, det går aldrig. Vem är det som ropar på hjälp? Det är hönsen. Degen! Ofisk! Hjälp! God dag, moster. God dag. Mitt namn är Sten Wall. Jag representerar Deutschland. Ja, så han, ja. Deutschland, om jag talar om det. Vi är lite intresserade. Ja, det går bra att behålla det. Nej, då tar det alltså, vi är intresserade av att köpa upp mark här. Ja, så ja. Vi vill köpa tomten om moster vill sälja kanske. Ja, så jo då. Jo då, vi bjuder ganska mycket om jag säger så. Ja, det går ju bra. 25 000. Ja, nej. 30 000 moster. 30 000. Kontant. Ja, vi har ju reparerat. Ni har reparerat, ja. Vi säger 30, vi säger 40, vi säger 50 000. Vi har ju reparerat. Ja, 55 000, 70 000 kan vi bjuda. Nej, vi har ju reparerat. Ja, 80 000, 85 000. Lite för det där. 85 000, 90 000. 90, ja, nej. 100 000. Ja, då tar vi det. Kom, jag visar. Vi måste väl visa. Visa vad då? Ja, här står han inne. Austin Healey 67, samma som du själv har. Vad ska du med 2 till? Det förstår jag inte med 100. Herregud, 100 000, men affär är affär. God dag farfar. God dag. Jag undrar, skulle farfar vilja sälja det här kanske? Sälja det här? Ja. Men jag måste tala med pappa först. Jaha, var är pappa då? Han är död. Hallå? Det var från Deutschland. Är det någon som kan sälja det här? Jag säljer aldrig kvarnen. Men traktorn den är ju jättegrovig. Oh man. Ramp. Nu, det groda! Stopp! Oj, du körde väl inte över den? Där! Oj! Kom så, lilla fröken. Vad pussar du grodor för? Ja, man vet aldrig, det kan vara en förtrollad prinsessa. Kom in. God dag, det är väl herr Lindberg det här antar jag? Ja, det är ni som vill köpa tomten, va? Förlåt, har vi inte sett förut? Jo, Nissan 1951. Nej. Narvik, Nej, nu gäller det alltså tomten. Påsken, nej. Tomten? Ja, så tomten, ja! Jo, jag har tänkt på det. Det är kanske lika bra man säljer. Är det inte det? Det är inte lika bra att sälja. Ja, visst. Vad bjuder ni? Ja, vi är beredda att lägga 200 000 på ett bräde. 200 000. 200 000. Jag får hjärtsnörd. Ja, men det var väl trevligt. Nu är det att måste man inte kunna sälja tomten i småbitar. Det är nämligen så att det är egentligen min syster Anna som äger den här tomten. Och jag äger inte. Men jag kanske kunde, om jag kunde få undan en bit här vid ingången. Ja, kan man prata med den här? Vi kan prata med henne. Hon hör så tydligt. Kom. Ja, men det är ju utmärkt. Vi är ju faktiskt beredda att lägga så mycket som 200 000. Stig in. Ja, så här har vi det. Jaha, sen är jag inte en tändsticka. Vad heter det? Det här är min verkstad. Här har jag en massa grejer och jag tänkte de kunde väl följa med då i så fall om det skulle bli något köp. Jo då, det va? Kan vi ju alltid diskutera. Ja.
Jodå. Så dig. Så. Sånt ja. Var så bra. Fiffigt va? Mm. Ja, där inne sitter min syster om det skulle bli affär. Ja, det här är Anna Lindberg, förstår jag. Goddag, det gällde inköp Jag vet av... vad du vill. Jag vet vem du är. Jag vet var du kommer ifrån. Du kommer ifrån gnagarna, tärarna, ätarna, de som förgör och förstör. Jag ska binda det onda med min vredes linda. Jag ska binda elden där han brann. Jag ska binda kitteln där han vann. Jag ska binda järngårdar så det gråta blodtårar. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Belzebule, Bövers, Lucifer, Diabolus, Assonans. Med alla deras män underhavande konster. Växhapp! Häxhapp! Vipp upp och ner! Och så ända in till helvetes! Grattis, det gjorde du bra. Jag måste ju säga att jag tycker att herr Wall har skött hela den här affären som en ren... Påse! Nu går kanske hela Deutschland-projektet i stöpet, vad ska man då säga till sina väljare? Nej, fan! Ruhe, meine Herrschaften. Spielt keine Rolle. Ich habe heute das Schloss gekauft. Mit 400.000 Hektar Land. Han har fått greven att sälja slottet. Vielen Dank, Herr Graf, und glückliche Reise. Adieu, mon plaisir! Ja, herr greve. Hoppas greven kommer att trivas i Skärholmen. Und nun, Herr Reichstagsmann, kommt es auf Sie an. Detta projekt kommer förvisso att bereda hundratals människor arbetstillfällen i denna avfolkningsbygd. Vägar och kommunikationer kommer att förbättras och desslikes kommer stora skönhetsvärden att tillskapas, bland annat i form av en jättelik rörlig skrotskulptur av den utländske konstnären Tingley som kommer att uppställas på den projekterade betonggården utanför Hitlon-hotellet. Kort sagt, forntidsbygd ska bli framtidsbygd. Ja, nu blir det ett uppehåll på 1,5 timme och sen så blir det votering i den här frågan. Och nej, det här måste vi göra någonting åt. Vi? Hur ska vi kunna göra någonting åt det? Oj, vänta ska du få se. Men vad håller de på med? Det ser du väl, Carmen? Det ska vi sen hennes man få reda på. Hallå, Hilding Bli cykelverkstad. Va? Va? Med den?
Mitt på gatan! Hej! Vad håller ni på med? Jag kommer ju för sent till en filminspelning. Vad fan är fotografen? Vi tar en repetition till. Börja! Här är vi! Ja, där är vi! Början. Pilsner! Så gott som pilsner! Nej, det här går inte! Hur ska jag kunna hålla i ballongerna, klappa flickan och dricka piller på samma gång? Va? Ja. Knyt fast ballongerna i byxan då. Jag får ta de här bilderna själv. Kamera! Pilner första. Börja. Tack! Och förlåt, jag har glömt en sak. Förresten var du inget bra så. Pilner andra. Pilner, så gott som pilsner. Mera action! Bryt! Tystnad! Tagning! Kamera. Pilner 14. Pilner, så gott. Vi måste bryta här, jag klarar inte det. Den minen är bra, behåll den. Hjälp, jag har ballonger i gylfen. Ballonger i gylfen? Kom in, här, kom in. Det hjälpte jag. Min sprit! Tjenare, hur mår du då? Jo, bara bra. Och du? Prima liv. Hur mår du själv då? Bara bra. Persson, fort här. Jag ska upp i riksdagen igen klockan 2. Det är votering om Änglamark. Välkomna tillbaka igen till riksdagen. Före voteringen i Änglamarksfrågan så har herr Larsson i Tofta överraskande begärt ordet igen. Hej! Alla små ledamöter, grabbar och tjejer. Nu ska vi ha kul. Nu ska vi trycka på knapparna. Men usch vad det kommer att se ut där nere i Änglamark. Men jag har ju fått min guldklocka, ja. Och alla ni som trycker på ja-knappen, ni får fri resa till Travemünde. Nu kan väl du gå ut och hämta min sko, va? Åh, dess namn, det var Tajfun. Hej! Om jag kunde begripa vad som hände med Larsson i Tofta. Jag inte visste att han var så hård på kröken. Ja, nu går allting åt helvete. Där syns jag, mina herrar. Ja, vi har haft en liten konferens och löst alltihop. Och Wolfgang har helt enkelt fört över hela projektet på ett svenskt bolag. Swedish Deutschland Bulvanbolag, Tore Gustafsson. Smart! Unterschreiben bitte. Alles ist gefixt. Ursäkta handsken. Din tack. Men detta är ju lysande ju. Ja, nu ser ni hur det ligger
till. Jag tror aldrig det kan vara bra för bygden i det långa loppet. Äpplena hinner ruttna på träden, ingen vill ju köpa. Här finns ju inget arbete. Ja, men det är en sak alltså. Men det här som de har tänkt sig, det kan inte vara det rätta sättet att lösa det på. Alltså. Det kan inte vara. Jag tror det. Ja, men nu ligger ärendet hos Naturvårdsverket. Vi skriver till dem. Ja, det är Naturvårdsverket. Naturvårdsverket, de når alltså med all sin expertis. De måste kunna stoppa det här eländet. Kommunstyrelsens vägnar får jag be samtliga att skingra sig. Vi kommer att genomföra detta här projektet till hela bygdens bästa. Ja, men vad ska då hända till denna bygdens bästa? Ja, vad Naturvårdsverket beträffar så kan jag försäkra att de är på vår sida. Ja, de har fått 8 guldklockor ju. Bröderna? Vad är det för bröder vi ska till? Ja, släkten Lindberg är rätt stor. Det är våra kusiner. De är nog de enda som kan klara det här nya problemet. Vad är det för bröder då? Ja, de har haft ett rätt egendomligt liv faktiskt. Det var en gång 3 bröder. Den äldste hette Åke Lindberg, den andra hette Roy Lindberg och den tredje hette Bernhard Lindberg. När deras far och mor hade dött längtade de bort. Och så beslöt de sig för att ge sig ut i världen för att söka sin lycka. Den äldste brodern, Åke, bestämde sig för att ta bilen in till stan. Han tänkte inte på att de hade ju ingen bil. Mellanbrodern, Roy, han bestämde sig för att lifta till stan. Men den yngste brodern, Bernhard, tänkte att jag tar nog bussen, ja. På vägen till busshållplatsen snavade den äldste brodern över en bok. Skräp, sa Åke. Den kunde vara bra att ha, tänkte lillpojken. Plötsligt snavade mellanpojken över ett gammalt trasigt lapptäcke. Trasor, sa Roy. De kunde nog komma väl till pass vad det led, tänkte lillparveln. En död kråka hade man väl alltid glädje av, tänkte lillstöveln. Han dödde honom. I stan sökte bröderna sig ett arbete. Då måste de först gå igenom en serie psykologiska test. Det gick inte så bra för Åke. Och inte för Roy heller. Men lille Bernhard klarade provet galant tack vare den psykologiska boken som nu kom väl till pass. Och så fick lillpojken arbetet som rationaliseringsexpert. På kvällen bjöd han bröderna på diskotek med sin del av farsarvet. Åke gjorde ingen lycka.
det gamla täcket väl till pass. I sinom tid fick den äldste brodern i alla fall plats i ett glasmästeri. Mellanbrodern Roy fick arbete som skräddare. Lillpojken Bernhard hade förstås skött sitt arbete som rationaliseringsexpert så fint att han hade rationaliserat bort sig själv. Och nu var han arbetslös och bodde i ett gammalt rivningshus. Men vad var det som luktade? Det luktade pyton. Han letade och letade och letade. Och har man sett på maken? I fåtöljstoppningen låg 86 000 kronor. Men pengar luktar väl inte? Där ser man att en död kråka har man alltid glädje av. Tänkte Bernhard. Åke och Roy lånade alla pengarna av lille Bernhard. Och så satte de alla pengarna på nummer 13. De utfattiga bröderna begav sig sorgsna i hågen hem till gården igen. Och så gick de ut i garaget och hängde sig. För Åke och Roy gick det inte så bra. Ja, nu har de skött lantbruket här i många år bägge två. Fast det har ju sina problem. Så ja. Nu är det bra. Du, var det Roy då? Han ska ut och plöja. Men han har väl inte hunnit stilla på än. Ja, men då går vi ner och tittar tycker jag. Pip. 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 Roy. Nu behöver du inte sela på längre. Kom här ska du se. Kom. Hon är inte så bra på kryssen, men hon går utmärkt på slören. Hjärtligt tack ska du ha. Det var ingen dum present. Det var väldigt gott kaffe då, koka. Nå, vad tycker du att vi ska göra åt det då? Jo, vi måste försöka kalla fram dem för de är nämligen de enda som kan klara av Naturvårdsverket. Jag vet inte om det går för det var ju bra länge sedan. De var fram och valsade, det är väl 100 år sedan de var framme sist. Ni kan väl kalla fram någon av de yngsta ett par? Ja, jag vet ju hur man gör för att kalla fram dem, för det fick vi ju lära oss av far och mor. Du Åke kan ju gå och hämta grejerna, så kan ju du gå och mjölka under kon. Tiden. Mm?
Det har inte regnat mycket i sommar. Nej, men förra sommaren kom det nog ner en hel del. Kom nu. Så går vi. Ja, men mjölken i spannen då? Kon ska väl ha något att dricka. Hej! Åh, vad det var skönt att bli tydlig. Jag kommer inte över gränsen, Lufthanna. Jag är väl för tjock. Åh, pojkar kan inte spela fram Agnes också så hon blir tydlig. Va? Hej! Hej! Välkommen fram! Vad vill ni oss? Jo, du förstår det är så här. Ni måste fara till Stockholm och Naturvårdsverket. Kom nu! Agnes, kom med i alla fall du! Menar du det? Vad kul! Kom då! Ja. Det går inte så fort. Det blåser för lite. Är det rökning förbjuden? Ja, det här är min syster. Agnes, kom nu, du får inte vara ute längre. Att man aldrig kan få se sig omkring. Stockholm! I ditt sköte vill jag drömma sorglös när din aftontimma slår. Gamla minnen, nya syner strömmar vänliga emot mig när jag går. När din sommarnatt dunkelmjukt får sluta dig i famn från parkens dolda plan tonar ekot än ur Bellmans luta och i stora skuggan spelar Pan.
Ja, redan här så förstår vi ju alltså att det finns en hel rad skäl till att tillstyrka det här projektet. Men jag ska förtydliga mig. För det första så blir ju allting mycket lättare att hålla rent när vi får allt cementerat i Änglamark. Och för det andra, när storflygplatsen tillkommer så får vi alltså inga besvär med fågelskit och sånt. Och för det tredje, och det är viktigt ur ren naturvårdssynpunkt, så är ju ändå enstaka lösa växter i kruka lättare att hålla i stånd än sån som bara växer vilt. Förlåt mig, jag måste ha kommit fel. Ja, för det här är väl inte Skansen? Nej, jag är nog riktigt tokstolla, jag som bara har kommit fel. Och jag borde naturligtvis ha gått för länge sen, för här sitter ju ni och har sammanträd. Och då ska ju inte jag störa, så jag tar och drar mina färder. Ja... vad sen havsvattnet beträffar så kommer det inom kort att vara så bemängt med tjockolja så det går inte att använda till fiskevatten, utan det blir bara som badvatten då åt utlänningar. Utlänningar? Kan ni tänka er en björkdunge och en äng med guldvivor? Har ni sett där kantarell bort i en backen? Det stod en lind på min faders gård. Han har jag minns så det som en liten underliga gosse vandrade genom det kristallklara vattnet. I den lilla bäcken som... Jag ser en kärringtann skymta i den ljusgrå mossen. Jag vill upp, sa rabarberknopp och sprängde med sin röda topp. Skvattran. Lilla blomma, du är sprungen. Står som en sky över kullarna. Kupparna gav bort de kullarna. Vart är Båtsson, chefen? Vad håller ni på med egentligen? Här går jag ut en minut för att prova en ny ansiktsmask för fotgängare. Och genast blir det håll igång. Vad rökigt här är. Kom då, Agnes. Öppna genast fönster och dörrar och vädra ut. Sådär ja. Nu spikar vi beslutet om Swedish Deutschland Bulvanbolag, Tore Gustafsson. Några invändningar? Ja, nu skulle det vara så pass färdigt så vi kan bränna upp hela det här brottet. Bränna upp? Ni tänker ju inte bränna ner hela slottet? Ja, det är ju billigare än att riva ju. Men ni säger att det skulle få stå kvar, att det skulle vara bingohall. Ja, men nu har jag låtit göra plastavgjutningar hela fasaden. Och den bygger vi upp på en modern betongkonstruktion och får på så sätt oerhört mycket mer utrymme. Ja, ursäkta mig, men nu tycker jag det här uppdraget börjar bli lite väl tufft. Först bygatan och skogen och stranden och så äppelodlingen och nu hela slottet. Ja, men ska vi förstöra allt innan turisterna kommer? Annars kommer ju inte turisterna ju. Jag vill inte vara med längre. Guten Bei, Herr Wall. Guten Bei. Ja, ni går för långt! Ja, man kan inte göra så här! De hade ju sagt att de skulle göra bingohall av det, inte sant? Och nu säger de att de ska bränna ner hela slottet. Hela slottet. Då säger jag, nu får det vara nog, alltså jag lägger av. Då kommer den där jättetjocka töppen och kastar ner mig i vallgraven. Det är hopplöst. Det finns inget som hjälper mot pengar. Jo, nämligen pengar. Titta här. Det stämmer alltihopa. Läs här. Läs där. Du har inte fyllt 20 än. Nej. Och du har inte varit där en kvinna. Och din farfars far, han var bonde på Rödinge Nygård. Ha? Ja, det är rätt! Det stämmer Det är rätt, det stämmer i varenda detalj. Du har svärdshanden, Hans. Ja, men var är svärdet nu då? Ja, vem är det som har det?
Farbror Bert? Ja, det är det. Men han är väl död? Nej, han är inte död. Han är väl inte mer än 150 år gammal, tror jag. Han bor... Nej, han har flyttat nu. Var är det han bor nu? I Stockholm. Kaj! Nu måste vi hjälpa oss att hitta Luft-Hanna och Agnes. De är där uppe nu. Nej, men... Godis. Tack ska du ha. Hej, Snöret! Är du ute och flyger? Här får du. Vad sa du? Uran i det Änglarna... Nej, vad tråkigt. Ja, vi gick ju ingen vidare på Naturvårdsverket heller. Nej, vadå? Vad sa farbror Bert? Nej, ja. Jo, ja, det ska vi fixa. Vänta lite då. Var bor han? Agnes, har du en penna? Tack. Åh. Regeringsgatan. Vad sa du? Regeringsgatan 35. Jaha, det här det. Woho! Farbror Bert, var är du? Nej men hej mus! Hej mus! Vet du var farbror Bert håller hus? Nej, han har flyttat till Transistorvägen 14 i Hagalund. Ta den här. Kan vara bra att ha. Ligg det här. Bränn inte slottet! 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 Men vi röstar om saken. Ska vi skingra oss? Nej! Vi stannar! Beslutet är fattat i demokratisk ordning. Bränn inte slottet! Bränn inte slottet! Lugn och besinning. Bränn inte slottet! Bränn inte slottet! Bränn inte slottet! Är du alldeles förbannad? Vi får vänta till ikväll. Vi kan inte bränna nu. Vi får vänta till ikväll när de har lugnat sig. Abendbrännen. Abendbrännen.
Gustav Lindberg! Gustav Lindberg! Gustav! Kalle Götti! Gustav! Var är du? Gustav! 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 Hej! Hej! Gustav! Hej! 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 Vad skriker ni för? Ja, det är väl du som skriker som slår lock för öronen på er. Det var roligt att se er. Det var länge sen. Det var väl ända sen... Ja, det var ända sen Gerda fyllde 170 år. Ja, då hade vi lajban. Ja. Hur mår Gerda nu då? Hon mår klackstift. Och barna? Hur är det med barnen? De börjar bli stora nu. Du Gustav, du måste hjälpa oss med en sak. Jaså, har det blivit trubbel? Ja, du måste ge dig av ner till slottet. Slottet? Ja, så slott. Jaha, det är det där vita vassa som plingar. Det är kyrkan det. Nej, det är bäst. Du, har du papper och penna? Ja, jag har papper och penna. Ja. Bra. Då tar du först 3 kliv österut. Österut? Kommer du ner i byn? Du tar inte för långa kliv för då kommer du ut i havet och då blir du våt om fötterna. Ja, så kan jag bli förkyld. Just det. Ja, och sen så vänder du näsan söderut. Näsan. Ja. Då är du vid slottet. Det ligger där vid äpplena, du vet. Fast bortom gallbacken. Äpple. Är det rätt stavat till äpple det? Nej. Det ska ju vara 2P. Äpplet stavas med 2P. 2P. Yes. Här.
Sind Sie verrückt? Tack! Det var ingenting, det var så lite så. Vart är du på väg? Nej. Så mycket pengar finns inte. Ha, inte? Guld. Jag säljer. Äger byborna allt det här. Men vad ska de göra med tonvis med äpplen? De går inte att sälja. Fråga vilken äppelodlare som helst, de ligger ju bara och ruttnar. Äppelodlarna? Nej, äpplena ruttnar. Ja, men vi ska ju göra vin.
Du vet, jag har ju uppfunnit en vinmaskin, champagneapparat. Vi ska sätta upp en stor sån här champagneapparat här borta och ska vi göra äppelchampagne. Du vet, hela bygden kommer att leva upp. Änglamarken kommer att blomstra, tro mig. Ja, men det åtar jag mig att sälja. Jag får en brainstorm. Änglamarksnektar så gott som champagne. Ja, då. Jag tycker namnet ska innehålla någonting med ordet äpple, förstår du? Ja. Äppelcider. Nej, apelsindricka. Nej, men äppel, pirum. Ja, pirum. Det är inte så dumt, det är ganska roligt, det tar vi. Men äpplena hoppar ju ner i korgen av sig själva. Ja, det är äpplehanna. Jag har äpplehona i korgen. Jaså, äppelhona? Äppelhona? Vart ska du ta vägen? Jag tar vägen... Jag har sålt allting. Det är mitt guld. För det är mitt bolag. Nu ja. Men det blir ju jag som ärver guldet. Vadå ärver? Ja, ärver. Nu ärvde jag. Mein Gott! Bulle. Bleib da. Ich komme bald zurück.
Ja, nu skulle det inte smaka så dumt med lite äpplechampagne. Ja, tusing. I Roslagens famn på den blommande ö, där vågorna klocka mot strand och bastarna vagga och nyslaget hö, det doftar emot mig ibland. Där sitter jag ute i Bärsån på en bänk och tittar på tärnor och mås som störtar mot fjärden i glitter och stänk på jakt efter födan gunås. Själv blandar jag fredligt mitt kaffe med kron till angenäm styrka och smak och lyssnar till dragspelets lockande ton som hörs från mitt stugugemak. Jag är som en pojke fast farfar jag är och rospiken spritter i mig. Det blir bara värre med åren det där, med dans och med jäntornas bli. Silmåsen med löjan i näbbhand fick sitt, men jag fick en marron i hals. O eviga ungdom, mitt hjärta är ditt, spel upp, jag vill dansa en vals. Det doftar, det sjunger från skog och från sjö, det dansar du bara min gäst. Här dansar Kalle Scheven med Roslagens hö och solen går ner i nordväst. Då vilar min blommande ö vid din barm, du dunkelblå vindstilla fjärd. Och juninattsskymningen smyger sig varm kring sovande buskar och träd. Min älva, du dansar så lyssnande tyst. Du tänker att karar är troll. Den skälver din barnsliga hand som jag kysst, och valsen förklingar i moll. Men hej alla vänner som gästar min ö, jag är både nykter och klok. När morgonen gryr ska jag hålla
mitt hö och mitt ja och 100 krog. Fördömer dig skymning och dra ner din kos. Det brinner i markallens hav. Här dansar kallsjälen med Rosalins ros. Han dansar till solen glada. Upp i lampa. Oj. Bingo! What do you think, BG? This is the place. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor och blåsippor och lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna. Låt barnen dansa som änglar kring lönn och halm. Leka titt ut mellan blommande grenar. Låt fåglar leva och sjunga för oss sin psalm. Låt fiskar simma kring bryggor och stenar. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Låt örnen flyga, låt rådjuren löpa. Låt sista älven som brusar i vår natur brusa alltjämt mellan fjällar och gran och fur. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Jorden vi ärvde och lunden den gröna. Vildrosor och blåsippor och lindblommor och kamomill. Låt dem få leva, de är ju så sköna.